yo hitter matan o yo central bartiste y Stockholm o som arbeta y demokrati integrokun o dumur od viglin också starta eget de företag dumur i Stockholm så för att det som jo också jag är kandidat i Brösetokon. Så i alla fall är det intressant att göra för den här jobbet i Centralpartirörelsen i Stockholm. Också att också integrera för somaliska samhället som bor i Ringby, Spanien, Stockholm. Så är det.